Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi testa alla nyheterna ifrån Kaja. Och för er som inte vet det så har Kaja Cosmetics släppt en jädrans massa nyheter. Vi har primer, vi har puder, vi har borstar, vi har brynprodukter, vi har lite olika stick, vi har pennor till ögonen, eller penna till ögonen. Och I am very excited. Om ni inte vet vem jag heter Marietta. Året runt, alla dagar i veckan tänkte jag säga, så lägger jag upp skönhetscontent på mina sociala medier. Och utöver att jag har köpt det här till den här videon, så har jag också köpt allt det här till er. Så allt det som jag testade i den här videon, inklusive busen som jag testade sist när busen släpptes, kommer ni ha chansen att vinna över på min Instagram. Så dyk in på min Instagram, den är länkad där nedanför, om ni är sugna på att vinna det här. Det är väldigt väldigt enkla regler och jag hoppas att ni ska gilla min content. Jag gör alltså sjukt mycket skönhetscontent. Nu hoppar vi in hörni, jag är så taggad. Vi kommer börja med primer tror jag. Och de har ju några primers sedan tidigare som inte är mina favoriter. Jag har älskat Red Carpet Primer, den som är lystergivande. Men de i den här lilla, ni vet, burkarna. Jack. Jag förstår inte vem som gillar dem. Och ärligt talat, nu slängde jag iväg lilla spaten, men jag ska nog få tag i den. Ärligt talat så tror jag inte heller att de är så jätteomtyckta. För jag ser aldrig någon prata om dem någonsin sedan lansering. Så jag tror inte det. Men det här är i alla fall All Night Long Lasting Primer. Kaja, Kaja, Kaja på locket. Jättefin burk, det är en lite i glas som man får också med en sån här liten spatel. Jag har precis kommit hem från Stockholm när jag spelar in det här. Jag har varit där i veckan och jobbat lite nu. Och det är samma dag som ni får den här videon är när jag spelar in den här videon. Okej. Okay. Och jag är ganska trött, men jag har fått en hudvårdsbehandling idag så min hud mår ganska bra. Nu ska vi se, det är alltså som en ganska gelkräm kanske. Det är ganska mycket fastare, det ser mer ut som ett cleansing balm i konsistensen än en primer eller? Jag har svårt att se hur en sån här typ av primer som inte jag tror är så greppande. Bara stoppa på den här så att jag slipper att peta i den. Vi ska se här. Oj, den har jättespeciell konsistens. Den är dock väldigt så här sammetig, förstår ni vad jag menar? Och därför tror jag att den här primern är mer som en skyddande primer eller silikonprimer. Väldigt, väldigt lik de andra primersarna. Fast ändå väldigt olik. Väldigt mycket samma grejer. Jag hade hoppats att de skulle göra något helt annat. Men jag får väl vara nöjd med att jag verkligen tycker om den lystergivande All Night Primer, eller vad den heter. Red Carpet Primer. Den är jättetrevlig. Otroligt silikonig. Otroligt utsmudande och väldigt, väldigt, väldigt... Ja, det finns inget bättre ord än silikonigt. Det är det jag får säga om den. Men den känns fint. Den är inte för mig, det kan jag säga direkt. Den här typen av primer kommer att torka ut min hud som är väldigt, väldigt torr. Det är inte så många skulle jag säga som är så torr som jag är. Och nu, som sagt, går min hud ganska bra idag i och med att jag har varit och gjort en hudvårdsbehandling. Men, I don't know. Jag har inte sett någon prata om den här, jag har inte sett en enda liten recension. De släpptes i tisdags. Jag beställde dem som åkte till Stockholm, har jobbat svin mycket så jag har knappt varit på sociala medier så jag har inte hört, inte sett någonting. Men min spontana tanke är att det här är en primer som kommer gå hem hos någon som har ett, antingen väldigt känslig för att det blir som en barriär mellan huden och typ foundation och sånt. Eller någon som är väldigt oljig, för att jag kan gissa att den här stänger in oljorna lite grann. Bara rena skära gissningar. Det står att det är en long lasting primer. Och det står att det är en lightweight primer som kommer att hold down your makeup. Tvekmacka alltså. Suitable for all skin types. Skit svårt att recensera primers på i en sån här första intrycksvideo. Jag har ingenting negativt att säga om den nu. Den doftar ingenting, alltså så. Men den känns bara som väldigt, väldigt len på huden. Jag har ingen mer åsikt att säga. I'm sorry. Innan jag går in med foundation så tänker jag att vi ska göra brynen. Och det här är jag taggad på. De har släppt en micro brow pencil, alltså som är som en sån här liten tuschpenna. Och de har också släppt push up brow gel. Och jag hoppas att den här är lite mer som en NYX brow glue eller något sånt. Jag vet inte om det är så, men jag hoppas verkligen det. Och det är i alla fall push up brow gel och jag har den i clear. Jag tror bara att den... Solid Stick Clear, vilken snygg förpackning. Säg vad man vill, som jag tycker alltid att Kaja gör 10 av 10 packaging alltså. Och den här var superfin. Det jag kan säga är att den är ganska annorlunda mot deras tidigare brygelé. Den är fin, oj. Okej.
luktar lite grann. Jag känner det direkt när jag öppnade den här. Okej, okay, undrar om det här är, vi ska se här. Jag börjar med att lägga i det i hela brynet. Den har en lite speciell borste. Den ser ut som en vanlig spoolie på ena sidan med inte så långa hårstrån och mycket längre på andra sidan. Och det tror jag är för att man ska liksom borsta i, låta det sitta lite grann, det är ganska typiskt. Sen ska jag borsta upp dem lite grann, jag hoppas att det är en sån. Det här typet av, ni vet, lite så att man kan göra hela brow lift grejen, förstår ni vad jag menar då? Ni som följer mig redan och inte är här bara för att titta på Kaja vet att jag älskar hela, ni vet, brow freeze, vax, trycka upp brynen till gudarna, hela den grejen. Och jag hoppas att det här kan bli bra. Jag låter det vara lite grann. Eller så kanske jag inte gör det, jag vet inte om det är tänkt ens. Jag drar av lite i alla fall, för jag har redan lagt produkt i brynen ju. Jag tror jag gör så. Sen tar jag nog den långa sidan tror jag och borstar den uppåt. Så att de verkligen står upp. För jag älskar den här fulla, ni vet, feathered fluffy brows. Den är inte lik NYX som jag hoppades. Men det betyder ju inte att den är dålig. Alls faktiskt. Jag tar en liten borste här, det här är bara från Rapid. Och det är bara en spoolie på båda ändarna, så jag inte får någon mer produkt. Sen får vi se här då. If we can make it work. Än så länge så känns det bara som precis vilken bryncollé som helst. 39 spänn på dollar står. Inget fel med det. En bryncollé är en bryncollé. Det är inte ett vax. Och det är inte ett NYX Brow Glue liknande produkt som jag hoppades på. Med det sagt så ser den ut då. Sitta fint, alltså jag är väldigt sammetig på huden alltså. Jag känner mig nästan lite sandig i konsistensen, lite I don't know. Vi ska se, jag har valt ut min absoluta favorit foundation just nu alltså, som jag använder mest just nu, för att se verkligen hur den, alltså hur den sitter över primer, hur setting powder och sådär kommer sitta. Så jag vi får helt enkelt se. Jag låter den här torka lite grann innan vi går in med micro brow pencil. Alltså, jag hoppas verkligen att ni ser. Ser ni här? Jag är ganska säker på att det här inte är brow gelet. Utan primer, ser ni? Den pillar satan. Där jag lägger en annan produkt. Jag hoppas inte det blir så sen. Det har jag inte tid för. Eller ork. Om den här primer ska sabba allting. Fuck, jag skulle ha gjort primer på ena halvan, eller hur? It is what it is. Bryngelén är ärligt talat, och det kanske är vad det märktas för den. Jag har ingen aning, jag är ledsen, jag har inte hunnit eller läst så. Men det är bara vanlig genomskinlig brow gel. Åh, den är inte, den är ingenting speciellt, ingenting så. Men, och jag gillar ju inte, som ni hör, är ju inte det min favorittyp av produkt. Så någon annan kanske skulle älska den, but I don't. It's just a brow gel. Och det kan jag köpa liksom pissbilligt. Det här är Micro Brow Pencil i färgen brown valde jag. Jag är ganska säker på att det också är den här färgen som jag valde till eran vinst på Instagram. Åh, jag hade hoppats att det skulle vara en sån här penna med, jag la den där. Okej, färgen var alldeles för varm. Fuck, jag visste att jag skulle ha köpt fler färger. Den är väldigt, väldigt pigmenterad. Och det är också någonting bra, men jävla vilka brows. Okej, den här gillar jag verkligen. Alltså verkligen, verkligen. Den gör jättefina hårstrån. Var jättelätta på handen dock, för den är super, och då menar jag superpigmenterad. Jag går in med den där lilla, den här igen. Jag gillar nog inte, ja, titta! Jo! Nu när bryngelén har torkat lite, ser ni? Jag kan få upp dem. Undrar om de sitter uppe då? Eller om de bara stannar upp en liten sväng? Okej, ja. Nej, de åker ner igen. Har jag använt för lite? Har jag använt för mycket? Det är också en sån här grej ni måste komma ihåg alltså, när vi gör första intryck så här. Det kan ändras på en everything can change in a moment. Nej men alltså, en del saker måste man liksom testa sig fram lite mer. Så mycket älskar. Och då menar jag älskar den här pennan. Micro Brow Pencil alltså. Brown var inte en perfekt färg för mig, men jag tror när jag liksom har gått in med concealer här och fixat till och så, så tror jag att det kommer bli bra. Jag ser hur den här primern på min hud, på alla ställen där jag är lite torr, eller du vet så här, så pillar den satan.
Alltså ni ska se hur den här produkten ser ut vid mina bryn. Jag hoppas att ni ser. Men gud, vad händer? Ser ni att jag är helt röd här? Ser ni min hud här? Någonting i den här bryngelén, ser ni, så är jag känslig mot. Och det här är bryngelé, för jag har inte lagt någon annan brynprodukt där. Ja. Jag är känslig mot något i den här. Nu ska inte jag, det är ju sent, jag ska spela in det här åt er. Så jag tror faktiskt att jag låter det sitta. För det gör inte ont eller så, men ser ni det röda? Jag vill också verkligen poängtera att få en allergisk reaktion är ganska allvarligt. Gå och tvätta av er sminket direkt. Jag vet bara vad jag gör. Och jag ska ju tvätta av mig sminket sen, direkt efter att jag har filmat. Men jag vill verkligen att ni ska poängtera också att allergiska reaktioner är inte företagets fel. De kan inte ta ansvar för vad jag är allergisk mot. Men jag tror aldrig att jag har fått en, kolla, det blir bara röda och rödare. Jag tror aldrig att jag har fått en allergisk reaktion på en produkt för brynen innan. De sticker lite, men de gör inte ont. Jag låter dem sitta på bara för att vi ska se. Men om ni börjar få ont eller rodnad och så, ta av er sminket som ni har testat. Men gud. Det måste ju vara bryngelén, det kan inte vara primer, för då hade jag känt det någon annanstans också, tror jag. Jag får se, vet du vad jag ska göra? Jag ska lägga ut lite bryngelé här bara på min hand. Jag lägger ut det här, ser ni här? Vänta, jag gör lite till så ni ser. Vi låter den här vara här en stund. Så att man ser vart, se om jag får en allergisk reaktion, även typ på handen. Då borde jag nog gå tvätta ansiktet. Men som sagt, don't worry guys. Alltså, jo, jag känner det direkt. Det är inte Kajas fel, förlåt, jag bara hänger upp mig. Som sagt, de kan inte ta ansvar för vad jag är allergisk mot. But that's just not it for me, I think. Okej, brynen är bra. Jag gillar verkligen brynpennan. Jag måste nog köpa den här i en annan färg. Det får jag göra nästa gång jag beställer från Kaja. För den är lite för varm. Men samtidigt, alltså jag har ganska ljust hår som ni ser här uppe. Det är bara att jag har ganska mycket utväxt nu. Och det är ganska varmt när jag släpper ut det, så det kanske inte ser galet ut. I will have to see. Gud, det sticker verkligen på min hand. Skitsamma, nu ska vi lägga på foundation. Jag lägger på min ultimata favoritfoundation just nu. Samma sak med concealer, för att jag har ju ingen ny concealer foundation från Kaja. Så jag gör det lite snabbt med Kaja-svampen, så får ni se, så fortsätter vi. Okej, jag sitter här nu och bara bländar ut concealern. Jag kan säga att det är typ 4 minuter sedan jag la på bryngelén. Ser ni det röda? Alltså det är inte jättemycket än, och det är inte jättemycket på brynet heller. Fast ni ser kanske att det växer, ser ni det? Hela vägen här. Och jag vill också verkligen poängtera att jag inte gjort någonting med brynen i veckan. Jag har inte plockat dem, jag har inte gjort någon behandling på dem, jag har inte browlaminerat, ingenting. Och ni ser ju också att jag blir röd på handen, jag hoppas att ni ser. Det är liksom inte superdunderrött, men det blir definitivt rött, vi ska se om det blir mer rött. Det gör inte ont. Okej, jag gick bara och visade Fredrik, men kolla min hand nu. Nu har det kanske gått 10 minuter sedan jag la på bryngelén, och nu ska jag gå och tvätta bort det här. För så här kan vi ju faktiskt inte ha det. Tänk om det blir något allvarligt, allergiska reaktioner är ingenting att latcha lajban med. Men det här tror jag att det kommer gå ganska fort för mig att filma det här. Så jag låter faktiskt det i brynen vara, och hoppas att jag inte får kaos, men kolla min hand alltså. Det har liksom växt ganska mycket, tror jag. Nog om det. Nu har jag alltså lagt concealer foundation. Den har lagt sig lite grann för att jag inte satt den. Och det är ju så. Men lille bubbisvampen slänger jag iväg hela tiden. De har släppt 2 stycken puder. Vi börjar prata om ögonpudret. Och det är nämligen så här då. Att Kaja har ju släppt löspuder innan. Det finns lystergivande. Det finns matt, och jag älskar de lösa pudrarna så mycket. Jag tycker att det är en av Kajas absolut finaste produkter. Nej, det är precis som de stora, fast det är bebis. Oh my god, I love it. Och de är skitbra, tycker jag. Skillnaden då, tänker ni, vad är skillnaden på en setting powder och ett under eye powder? Ett bejka inte med ett setting under eye powder. De är inte gjorda för det. Jag kan inte svara för hur Kaja liksom har gjort sitt, givetvis. Men generellt så är de här pudrarna alldeles för fin malda. Det satt en sån här liten säkerhetsgrej. Jag kommer också då lägga ut lite i mitt lilla lock. Personligen så älskar jag att använda en. Åh, jag snortade upp lite direkt bara. Åh, gud vad jag nyser nu. Mitt favorittips med alla typer av puder är att använda en puderpuff. Och hur jag gör det då. Jag vet inte om jag har en puderpuff, jag tror faktiskt inte det. Hur jag gör det är att jag, det här är Elo Cosmetics för övrigt, den är skitbra. Länkar allting där nere.
Jobbar in i puffen så att det inte är alldeles för mycket på utsidan. Sedan kommer vi då sätta, eftersom det finns en settingpadder till ansiktet. Och jag i regel inte sätter mitt ansikte så himla mycket, för att jag är torr, så kommer jag verkligen bara sätta precis runt ögonen. Och jag ser till att allting är utbländat och färdigt. Och sen trycker jag då, den här sidan är lite skitig för att jag hade ett annat puder där tidigare idag. Men, och jag kommer ju som sagt precis hem från Stockholm, så jag har inte alla mina verktyg redo. Men den här sidan är som sagt helt ren. Och sen trycker jag den emot. Oj vad fin. Fan alltså, Kaja kan det här med puder alltså. Jättefin. Samma sak med sådana här typer av produkter. Man måste testa med mycket olika produkter, hur de sitter under dagen och så. Det är liksom halva grejen. Men bara initialt första intryck. Jag tar liksom hela tiden lite ny produkt. Men jag jobbar också till in det verkligen i puffen så att jag inte får alldeles för mycket. Jag kan inte under några omständigheter bejka för att jag är så torr. Och jag rekommenderar faktiskt inte någon, om man inte ska gå och vara drag queen över natten, att bejka. Men you do you. Åh jädrans vad fint. Till och med uppe på mina eksem som är ganska katastrof, för det har varit en stressig vecka. Superfint. Under eye setting powder. Första intryck. Potentiellt ny favorit Kaja-produkt. Det är där vi är nu. Ändå. Jättefin. Alltså superfin verkligen. Älskar också förpackningen. Den här får superfint betyg, första intryck. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Framhäver inte mina fina linjer. Jag har satt allting jättefint. I love it. It looks really good. Och som sagt, jag har ju ganska mycket eksem här. Och det går liksom inte att rädda hur mycket jag än försöker. Skål. Jag behöver ge lite socker om jag ska överleva det här efter lille Stockholmsveckan. Okej, okay. Sen har de ju då också då. Nej men! Nej! Jag glömde ju att vi har penslar. Ah, ja. Penslar är bara, de har släppt 2 penslar för det här släppet. Vi pratar om dem nu. Jag kan använda dem för att utvärdera dem lite ändå. Vilket tror jag att jag märkte innan. Ett, jag gillar inte dual-ended brushes. Det har man släppt en sån. Eller, jo det gör jag. Det finns några som jag älskar jättemycket. Men i regel så är jag inte det. Dock måste jag säga det att den här formen, den här ser fett lovande ut. Som vanligt, jag tycker att Kajas penslar är bra. Men de är ingenting jättespeciellt. Med det sagt så finns det några penslar som är riktigt, riktigt bra. Den här tror jag på mycket. Det här var ju då, okej, det här var ju ganska basic ändå. Det här är F20. Det här är en under eye setting powder brush. Om jag skulle vara helt ärlig så hade jag inte använt den här till det. Jag hade kunnat använda den till det. Hade jag sminkat någon annan kanske. Men jag hade nästan alltid valt min puff ändå. Så jag är ändå glad att jag testade pudret som jag gjorde. Med det sagt, det här är ju typ en perfekt highlighterborste. Jag kan inte hitta en mer perfekt. Alltså den här ser ut, ja, nu är de givetvis nedpackade då. Så typiskt, men alltså mina favoriter, jag ska se om jag har någon av de här. Jo, jag har den här. Det här är en av mina favoriter till exempel, det är Flares 206. Ni ser hur lika de här är. Det är löjligt faktiskt. Det här är säkert en jättefin pensel, men för mig highlighter. So we don't mind that. Men det här är i alla fall F19. Kompakt nog för puder. Lite rädd att det här skulle vara lite för kompakt för min torra hud. Jag kan säga dock om du är oljigare så kanske för att liksom verkligen packa på. Men den här till under eye. Eller typ contour. För den här är så chiseled out. Alltså den här går och. Gud, det här är ju en perfekt contourpensel. Både till puder och. Förstår ni? Kommer åt överallt. Och så. Nu ska jag testa till kontor. Men idag ska vi testa den till puder. Och det är ju så att de har släppt ett till. Det här är alltså deras Soft Focus Powder. Och jag gillar. Oj vad fin. Alltså Kaja gör så fina förpackningar. Jag gillar dock inte det här med chrome jättemycket. Ser ni vad skiter den direkt är. När de har dem rosa och sådär. Åh gud. Buh. Jag köpte ju även den här i translucent. När de har de här i rosa och brunt och så. Älskade de matta ni vet. För bronzer matta som de släppte nyligen. My god, alltså jag brukar inte pudra ansiktet jättemycket, men om jag gör det, speciellt i sommar så gör jag det såklart, då använder jag gärna ett pressat puder. Ett, det är skitsmidigt att ha med sig. Två, det passar oftast bättre på min torra hud. De är väldigt, väldigt matta de här.
Och jag är redan, jag har alltså min mest lyste, här har jag inget puder just nu. Och jag har en av mina mest lystergivande foundations på sig, som sagt, allt är länkat där under. Och jag är hella matt. Och det är ju många som gillar alltså. Men jag tror att det är den där primern. Så jag tror primern kan nog funka för någon som är oljigare. Och jag kan också säga det, åh, det kliar i det här brynet nu. Åh, det är lite på den här sidan men inte lika mycket som på den här sidan. Och när jag kan klia lite med den där lilla spoolin som jag hade förut. Gud, jag är fortfarande rödare trots att jag har torkat bort. Där har jag lagt den. Åh, jag ska bara klia lite. Det får man inte göra. Jag ska gå och tvätta av det här. Gud. Jag kan säga att den här Clear Brow Gelen, nu tog jag dock ganska mycket, vill jag varna för. Den är ganska crusty. Alltså den är ganska... Den håller inte brynen så mycket på plats, utan den är mest bara kladdig i brynen. Eller så alltså, känns som att jag har hårspray i brynen. Jag kan inte säga så jättemycket om puder, för jag är redan så jävlens matt. Men det finns ingenting som gör att jag blir inget torrare av det. Ja, jo, det blir jag nog. Gud vad matt jag är. Så här mattar jag aldrig. Men, nej, vet du fan. Jag gillade verkligen Under Eye Setting Powder. Och jag känner mig typ lite för matt för att kunna avgöra vad jag tycker om det platt, eller det, vad heter det, pressade pudret faktiskt. Är det skittråkigt, blir ni jättearga då om jag helt enkelt inte har någon åsikt? Jag lovar ju att jag kommer bygga min åsikt. Och det jag kan säga är, med tanke på att jag gillar Under Eye Setting Powder och jag älskar de andra två, båda lyster, jag har Glow Honey Loose Powder och jag har Translucent Matte. Och båda de är chef's kiss, så fina. Så vill ni ha ett bra puder så kan ni köpa dem. Men jag tror ju att den här också är jättefin. Men just nu så känner jag mig ärligt talat, alltså jag är liksom inte ens någon glans här borta. Eller typ så här, där jag inte har någon annan produkt. Och då är jag så, den brukar vara så lystrig att jag liksom känner mig glassy. So I don't know. Ja. Skulle vilja ha lite vanlig highlighter och testa den här i borsten. Men det finns ju då två stycken stick. Och det ena är ett blurring stick. Och jag har egentligen, jag har köpt den till er. Den som vinner på Instagram får den givetvis. Men den är liksom, it's not for me. Och jag är liksom osäker på om jag ens ska bry mig om att åh jävlar vilken snygg touch. Vänta en sekund. Osäker om jag ens ska testa den. Tanken är alltså att det här sticket ska ge er glans, inget skimmer, utan gloss på huden typ. Och den andra ska matta ner. Och en touch som jag direkt kan säga att jag älskar är att den matta är matt och den glansiga är glansig. Annars är de identiska. Och de heter ju alltså då Blurring Stick No Focus och det är Dewy Stick Do It Yourself. Och jag ska i alla fall börja, alltså jag har liksom ingenting att matta ner, jag har ingenting på huden. Ni ser, jag har typ ingen lyster i huden just nu. Så jag tror helt enkelt inte att det finns någonting som jag kan lystra upp. Men do it yourself dock. Då är ju frågan, det här skulle jag kanske, för det första ser det upp och ner, vilket jag gillar. En del sådana här typer av produkter kommer bara upp och går inte att skruva ner. Vi börjar på handen lite tycker jag. Superfint där. Och sen ska vi lägga lite på läpparna. Superfint även som ett super subtle liksom gloss. Det här är ju en sån här produkt som verkligen är multi. Vet du vad? Jag tror att jag gjorde lite på huden, men jag tror att det kommer lyfta den här basen för att jag är så matt. Oj, vad fin. Den här primern pilar pung, hörni. Okej, jag sa det förra gången jag testade brun utan sol. För övrigt, tack för typ 110 000 visningar. Fuck vad ni är grymma. Men, de har haft lite mycket för bra lanseringar nu, Kaja. För både, de dödade det både på bronzersläppet och på brun utan solsläppet. Oavsett vad en del kanaler och sådär gnäller så älskade jag dem och jag har använt dem flera gånger. Och ni kan ju vinna det då på min Instagram. Glosset är jättefint. Alltså jag har noll complaints. Skillnaden då, alltså en sån här produkt, jag har ingenting med Kajas formulering, sitter inte så bra på puder. De är liksom inte gjorda för det. Tänk att det är som ett
nej men jag vet inte, någon som jag tänkte säga någon sån här matpreferens som skär sig liksom. Det blir helt enkelt ett gjort, men kolla min hud nu. Helt plötsligt så ser jag ut som en glossy donut. Den här kommer att gå vilt till hemma hos mig i sommar. Alltså vilt. Och den är inte, den doftar ganska gott. Tänk lite vaniljigt eller lite, det är inte direkt återfuktande för övrigt på läpparna, utan det är mer som ett glans, förstår ni? Men doftar lite karamell, lite sött, lite så. Inte så jättemycket dock. Kolla min hud nu dock. Det här lever jag dock för. Min hud ser väldigt, väldigt fräsch ut just nu. 10 of 10, would buy again. Gillar ni en lyster i huden som inte är skimrig på något vis, då är det sån här rutt som ni ska gå. Om ni vill testa utan att köpa sticket först, så testa med ett genomskinligt glans. Se till att ha lite på handen och sen jobba försiktigt, det är jättetunna lager över. Den är inte speciellt kladdig, jag trodde den skulle vara kladdigare. Men jag tror ärligt talat att jag skippar och testar det nermattande. Jag kanske gör som en liten TikTok eller någonting någon dag här när det är riktigt, riktigt varmt och jag faktiskt är lite mer oljig. Jag brukar uppdatera er, jag gjorde en uppdatering på sista årets släpp från Kaja ganska nyligen. Typ ett fullface Kaja och jag pratade om saker som jag verkligen tyckte om och så. Och jag kommer göra det med de här också så småningom. Men vill ni höra vad jag tycker om den här, kika in på Instagram eller TikTok här i dagarna. Så ska jag försöka spela in någonting med den här. Men det här glossticket. Det har lyft lite, lite grann här, där jag målade med den först. Men där jag gick över med svampen. Det här kommer bli en dröm för makeupartister kan jag säga. Det här är verkligen en grej om ni ska ta bilder och så. Så jädrans fin. Det sista i släppet då är en Duo Eye Pencil Eye Kajal, eller en ögonkajal helt enkelt. Och det här är jag inte så big fan av heller, men jag tyckte att den här var ganska käck, för att det är en brun och en beige. Och ja, det är precis samma formula som de har haft tidigare, känns det som. Jag har ingen ögonsmink och ingenting på mig idag, men de är jättekrämiga och jättefina. Jag tänker att jag lägger lite utav den ljusa i min vattenlinje och ser hur pigmenterad den är. Åh jävlar vad pigmenterad, ser ni? Men gud, ser ni vad krämig eller? Det är bara vad, det här var det rättaste. Nej men gud, den är så himla krämig. Frågan är, jag petade med ögat. Frågan är om det verkligen stannar i vattenlinjen när den är så krämig. Även om den var krämig och pigmenterad, jättefin färg. Det är spännande att se om den här bruna, ska lägga på lite mer, går att blända liksom. Till typ en, kan ju lägga lite. Oj ja, kolla. Okej, och nu jobbar jag då från handen. Jag lägger som en liten, det här kommer bli en dröm för alla er som gillar den mjukare sotning, eller den mjukare eyeliner kan jag bara säga. Kolla. På inget jobb alls. Otippat för mig att det var kajalen som jag skulle gilla allra mest. Men ser ni eller? Okej, jag tog bara jättelite mascara bara för att liksom visa lite grann, trots att inte jag har så mycket egna fransar. Ni känner mig, jag brukar ha lösögonfransar, men holy shit. Den här, alltså, sjukt otippat, men jag tror att det här är den bästa produkten av allihopa. Och då gillar jag i regel som sagt inte tvådelade så här, men den här är ju perfekt. Den är så himla fin, det kommer bli en dröm för alla som gillar en mjukare look. I really like that. Alltså jag måste ändå sammanfatta det här med att säga att jag tycker att det är mer bra grejer än dåliga grejer. Det som jag verkligen tycker om och som sticker ut är do it yourself sticket. Under eye setting powder. Pennan. Och den här, väldigt otippat för mig. Jag tror att jag kommer att älska den här. När jag bara vet hur fan i helvete att jag ska förvara den. Den får ju ligga här mitt sminkbord då. Så tror jag verkligen att jag kommer tycka om den här. Och brynpennan. De här grejerna sticker ut. Mycket. Väldigt mediokert bryngelé. Nu har jag målat över den här röda på handen. Men jag tål ju definitivt inte den här. Jag märker det direkt. Alltså, jag tror att ni ser. Det har blivit, nu har jag lagt foundation här, men det har blivit ganska mycket mer rodnad där. Vilket kanske inte är så bra. Setting powder, det pressade. Jag återkommer. Jag rullar tillbaka till det här. Samma sak med
blur-sticket. Allt kan ju inte vara för alla liksom. Den här tror jag att jag kommer älska till Ordinary Highlighter. Och primer tror jag ärligt talat att ni kan skippa. Jag tror det. Jag tror att jag kan säga det med ganska mycket confidence. Att den här kan ni nog skippa. Och om ni är sugna på en bra primer som faktiskt gör det den ska, då tycker jag Red Carpet, lystergivande, showhejsan, är ett superfint alternativ. Det får mitt smink att hålla mycket, mycket bättre. Man får en superfin lyster. Och vill du inte ha lystern givetvis så kan du ju köpa något annat. Men än så länge så känns det som att Kaja missar någonting när det kommer till primers. Och det är okej. Men det känns som att de gör det. Jag hoppas att ni har gillat den här videon i alla fall. Om ni är nya här, glöm för tusan inte bort att prenumerera. Och gå in på Instagram och tävla om era alldeles egna goodies. Jag har köpt dem för mina egna pengar. Och jag skulle bli jätteglad om någon av er vill vinna den. Så att pengarna kommer till good use. Tack för att ni tittade ikväll. Ha en jättetrevlig helg och så syns vi igen snart.